Här står jag nu i Lilla Havsjön. Och följer man den här vägen 8 kilometer bortåt, då kommer man till Bredsjö. Och i den här riktningen, 1,5 mil, så kommer man till Kopparberg. Man kan också komma till Ställdalen. Och vägen som går ner här, då kommer man till Björksjön. Det är bara ungefär 3 kilometer så är man i Björksjön. Och det här är, och här inne på den här fastigheten som vi kommer att gå in här nu och se, där bodde björnjägaren. Det är hans hem. På denna plats har det bott en mycket stor personlighet som det har varit mycket prat och skriverier om. Och det var björnjägaren som hette Nils Rundgren. Om vi ska dra något av hans historia, så var hans föräldrar mycket välbärgade, och som liten gick björnjägaren på Lundsbergs skola, internatskola. Men han tröttnade på skolan och han gick aldrig ut den, utan han slutade. Och fadern var faktiskt den första i hela Lindesberg som ägde en bil och körde omkring med den på gatorna. Det var den enda bilen som fanns då i detta tidiga skede. Ja, björnjägaren var ju född i slutet på 1800-talet. Men sen han tröttnade med det här fina livet och han gick på luffen. Han blev en luffare. Och han har luffat omkring i hela den här bygden. Han har varit ända in i Norge. Det var ju där han fick se en björn. Och så fick han ju, blev han kallad för björnjägaren. Av den enkla anledningen. Men när han vandrade omkring och luffade omkring över hela Sverige här, så kom han till den här gården vid ett tillfälle. Och den här fastigheten, den ägdes av en man som hette Ernfrid Hansson. Och hustrun hette Rut Hansson. Och de hade inga barn. Och han trivdes så bra här uppe i skogen. Så det här blev som, det blev hans fasta bostad under en lång tid. Han framlevde sina sista dagar här uppe, björnjägaren. Ja, björnjägaren, han är ju känd för sitt måleri. Och det var ju närmast liksom ett pajaseri, tyckte människor här i bygden. Han sålde sina tavlor här på 50-talet och 60-talet. Så ställde han upp en ut efter vägen här, för här gick ju den gamla vägen. Då, vid vägkanten här och vid staketet, så ställde han upp fullt med tavlor, och de stod dygnet runt. Och kom det folk så sa, vill baronessan ha en tavla? Vill majoren här ha? Han var inte njugg med titlar. Och så det blev så att folk åkte hit för de tyckte och titta och hälsa på honom, och han spelade lite på ett gammalt dragspel med en rad, och han hade också en fiol. Och så brukade han ha sin gamla studentmössa ifrån Lundsberg, där halva skärmen var borta, hade han på huvudet där.
Så han var liksom en pajas på sätt och vis här i bygden. Ända till dess att han, det var någon som lämnade in ett par tavlor på Liljevalchs i Stockholm. Och då blev det en annan låt. Men de som hade köpt tavlor av honom, de satte i regel upp de tavlorna på utedassen som ju människor hade då överallt. Så på varje utedass i hela den här bygden så nog fanns det en eller flera björnjägartavlor. Men när han kom in på Liljevalchs, då plockade man ner tavlorna från dassen och ramade in dem. Då blev det annat. Och det kom så mycket folk hit från när och fjärran. För då hade han blivit intervjuad i de stora dagstidningarna. Plocka in honom i någon kategori så är det den här som man kallar naivistgruppen, va, som alltid brukar förekomma här ganska rikt. Va. Och där kan man säga att han var ju den intressantaste och mest särpräglade av alla naivister som jag har sett. Och det kändes väldigt ursprungligt och äkta, det som han gjorde. Och så annorlunda. Va. Han målade frisk som ett barn på något sätt. Beställning på 200 tavlor nu som vi har beställt om här. Som jag ska, Allingsåsare som jag ska skicka iväg och så vi har så helvete med att göra så du kan. Men jag hjälper för att ha en sån här så de har åldibråk i benen. Så jag hjälper när jag bär in vatten och vid och sånt. Och så hugger jag vid. Vet du om att de bedömer dig som en mycket framstående naivistisk målare? Alltså, nej det har jag aldrig hört. Jag trodde bara jag var en kluggmålare så. Jag målar så det bara går ihop. Sen är jag inte så långt. Bara jag får det så fint så folk tycker om det. Jag gör dem så enkelt bara för att jag ska kunna göra billigt. Det får ge olika men ingen missbjuder. Nu får jag se färg och lite. Och över mig. Jag har gett dem 1,50 och 1 krona. Men jag har fått många på. Jag har fått 5 kronor för. Och 10 och 15 och rika gubbar. Inte kan man väl det. Då ska man sitta, om man ska ta riktigt betalt på sådana här, då ska man sitta blanda och göra skuggig mark, men det tar en, alltså göra en skuggig mark på en tavla, det tar 3-4 timmar att göra en sån tavla. Sitta blanda först med mörkt och så ljust och mörkt, och så annan lite ljusare ovanför och så mörker. Det är förfärligt arbete jag sen till mark. Och det, jag gör dem så enkelt på det här viset, men jag kan göra den där sorten för det. Det lönar inte, det tar för lång tid att sitta och göra den på det. Men det här som jag hittar på de här djurna, det går bra att sälja och. Men så många vill ha de där utländska djurna. De har särskilt fin fason på dem. Djur, det går fort att måla. Men det går att måla lokomotiv och vanliga hus också. Så det kommer, vill ni ha det, ska jag sälja sådana där kloxianljumbar. Kan hitta på det svärre, det jävla väders bättre går att sälja. Det är det som är det värsta att hitta på djur. Så jag målar vanliga kor också, men det vill inte se ut som det inte tycker något vidare om. Men som är andra sorter, det går bättre. Frun här i huset, Rut Hansson, hon hjälpte. Det blev sån efterfrågan, så han höll på att måla ihjäl sig. Så han tog frun i huset där, Rut Hansson, till hjälp. Och så hon hjälpte också till med att måla. Och än idag så kan man se alla de här förfalskningarna. Han satte sitt namn på dem också, för det skulle gå undan, det skulle gå fort. Det tog aldrig mer än 30 sekunder för att måla en tavla heller. Hej, jag heter Lennart Elsfors. Jag bor mellan Nora och Grythyttan på en liten bergsmansgård som heter Sextondelen. Jag har bott här i 37 år. Min släkt har varit bergsmän från Ringshyttan sedan 1574 i 11 generationer.
Men jag har hela mitt liv varit intresserad av luffarna. Det är ju evigheter. Jag har rätt mycket luffararbeten. Frihetsmänniskorna som på något sätt försökte få en liten glugg emellan samhällets krav och arbetsplikt och frihetsmänniskor. Jag har en hel del. Här har jag en av traktens stora personligheter, björnjägaren Nils Rundgren. Alltså bor man i Bergslagen här, då ska han ha några inramade björnjägaren på väggarna. Det hör till på något sätt. Jag har liksom samlat, alltså jag skulle berätta massor, jag har samlat alltså luffararbeten länge. Och fått en del nedtecknat vilka personer det var, var de kom ifrån, vad de gjorde. Men det här tycker jag liksom, det här är ju i trakten, det är ju Djursjö, Björksjön, som björnjägaren bodde. Nu är det väl påkostat en liten exklusiv guldram. Men jag tyckte det kunde, det kan man väl hedra gubben med. Han behöver inte ha något, sitta på skithuset och så täta glesa plankväggar. Utan det är väl han. Ja, man var upp där så han tog liksom, ja, han tog en krona kanske för något, eller han skänkte bort dem. Och han bodde ju i en huggakoja som, och det var liksom silburkar och allt möjliga pytsar som han målade och grejade och picklade på. Och hade jävla klar alltså, övertyg, berättelse om vad de föreställde allihopa. Det jag tycker är spännande, det är ju när på den tiden, då fanns det ju fortfarande utrymme för människor att vara sig själva istället för det här liksom politiskt korrekta, alla ska ligga rätt i tiden och så och så. Men jag menar den här tiden, de var ju sig själva helt enkelt. På något sätt tror jag de tiderna var mycket mer exklusiva. Sen är det ju mycket snack med det där med björnjägarna efter Liljevalch, så att där folk bara förfalska liksom och göra för att tjäna pengar. Men det som är, det är ju mycket det här liksom lite kladdiga, lite stökiga. Alltså tänk er en gubbe, ja, hugga koja och sen ja, måla och pickla med det där. Han ja, sen kan man ju undra alla dessa sputnik. Det är klart på 50-talet var ju den här ryska sputniken. Jag kommer ju ihåg det själv när man var barn. Man var ute och tittade på himlen. Ja, där är ryssarna, där flyger de. Och abyssinska korna och allt som man hade. Det som är lite spännande, det är ju hans signatur. Den här är ju från 63. Fan, då var jag 10 år. Han har ju väldigt driven signatur. Det är ju inte någon sån där ska man inte säga. Men förstår ni, lite sån där kladdande. Utan han var ju liksom ja, en personligt abyssinska korna och alla möjliga förklaringar han hade på det där. När jag vandrar genom hagarna. Och han trivdes så bra när Ernfrid och Rut Hansson så att han blev bosatt här i lagorn som vi ser bakom här. Och där fick han bo i, när grisen var slaktad, då fick han bo i svinstian där han bäddade med halm. En gång när min far kom hit tillsammans med, de skulle slakta en stor gris åt Ernfrid. Och då var björnjägaren med och tittade på och då sa han, ja men det är ju bra att grisen blir slaktad för då kan jag få tillbaka min gamla liggplats. Så det såg han fram emot och det var med fullt allvar. Längre fram så tyckte man ju synd om honom. En skogvaktare skaffade då fram, som heter Nils Israelsson. Han skaffade fram en barack. Vi har den här bakom här. Och då fick han bo i baracken. Och då hade han ju betydligt finare och bättre. Björnjägaren, han var ju som jag har sagt, han var ju mest känd för sina tavlor, för sina målningar och också för sina trådarbeten. För av det gär så
De Geer som var brukspatron i Lesjöfors, han var ju skolkamrat med honom när de gick på internatskolan i Lundsberg. Och därefter så hade de alltid kontakt med varandra någon gång emellanåt. Och björnjägaren, han gick dit till Lesjöfors och då fick han ståltråd, rullar med ståltråd som man brukar ha hängandes på cykeln när han åkte omkring. Och då gjorde han trådarbeten, fina små cyklar i tråd och kärror och vispar. Han gjorde fat, potatiskorgar och liknande. Och så fick han på så sätt en slant för det. Att han kom på med att börja med de här trådarbetena, det berodde ganska säkert på att han tidigt i sin ungdom så åkte han in på en lösdriverianstalt. Han blev tagen för lösdriveri, det fanns ju en lag då på det. Och då kom han till ett ställe som hette Svartå. Jag tror det var Svart då, lösdriverianstalt, och där vantrivdes han så väldigt. Och då var det andra interner och intagna som sa åt honom att du måste skaffa dig någonting så du har någonting att peka på när polisen kommer och ska ta dig för lösdriveri. Jaha, och ta till exempel och måla lite grann eller gör några trådarbeten eller någonting. Då kan de inte ta det. Då blir du aldrig tagen någon mer gång. Och det var på så sätt som han kom in på den här banan. Men han blev lite gammal och trött också. Och då hamnade han ju till slut här hos min mormors kusin som hette Ernfrid Hansson och hans fru Rut Hansson. Och man kan väl säga att det var två original det också som var nästan lika mycket original som björnjägaren själv. Och så här blev han som en dräng i huset. Han fick bära in vatten och han bar in ved och gjorde lite andra små sysslor och så fick han mat på det viset. För det mesta fick han väl sitta på trappen med en tallrik och lite gröt på och äta. Så det var under ett väldigt primitivt liv. Men björnjägaren, han var förnöjsam. Han ville hellre leva det livet i lugn och ro här uppe i skogen än han ville sitta i en stad och leva ett vanligt liv, kan man säga. Nils Rundgren och tvillingbrodern Gunnar föddes i byn Agerum utanför Karlskrona 1890. Fadern arbetar som ingenjör på Karlskronavarvet, ansvarar för de mekaniska konstruktionerna. Nils och tvillingbrodern Gunnar fick flytta mycket på grund av att fadern levde ett komplicerat liv. Fadern hade flera företag under åren som gick bra de första åren. Fadern var svår att ha att göra med, opålitlig personlighet i affärer. 1898 flyttade de till Södermalm i Stockholm där fadern startar ett företag på Långholmen. Men nätterna är han på olagliga spelklubbar och spelar poker. 1899 fick han fly till Finland för polisen och lurade människor var han på spåret. 1901 när familjen återvänder till Sverige flyttar de till Bergsjönäs i Värmland som ligger bredvid Lundsbergs internatskola. Där börjar tvillingarna. Hösten 1901 startar han Lindesbergs mekaniska i Dalkarlshyttan och köper ett sågverk i Värmland. Han importerar mekaniska el- och ångmaskiner. Faderns mekaniska firma går i konkurs 1903. Så han kan ej betala avgiften till Lundsbergs skola efter konkursen. Så tvillingbröderna fick sluta. Båda pojkarna hade jättebra betyg och hade stort A i uppförande.
1904 arbetar Nils och Gunnar på järnverket i Degerfors. 1912 när familjen flyttat till Stora Strömtorp utanför Degerfors så går faderns sågverk i konkurs. 1913 flyttar tvillingarna Rundgren till Göteborg där de börjar arbeta i hamnen på Götaverken. Men de hade svårt att anpassa sig på ett arbete. 1916 arbetar Nils en vända på ett fartyg till New York som eldare. Och 1926 ger pojkarna ut sig på sina luffaräventyr resten av sina liv. Björnjägare Nils Rundgren luffar runt åren 1926-1954. 1927 avlider fadern i Vislanda i hans barndomsgård som han hade som sommarhus. 1936 arbetar han som dräng på gården Stora Låsen utanför Fredriksberg. Där får han ett barn med en piga. Pojken föds våren 1937 på hemlig ort. 1937 lämnar han Stora Låsen tills han hamnar i Lilla Havsjön i norra Julsjösocken. 1938 träffar han Rut och Enfrid Hansson i Lilla Havsjön. Och 1941 flyttar han in i stallet hos familjen Hansson i Lilla Havsjön där han kommer leva resten av sitt liv. 1959 träffar Nils Rundgren sin son för första gången. Sonen vill ej medverka i filmen. I södra Havsjön träder den glade björnjägaren ut ur sin hydda och visar prov på sina alster, där man avyttrar till humana priser. Här bjuder han ut konstverk och trådarbeten till någon baronessa, grevinna eller generalkonsulinna. När började du med de här målningarna? Jag började när jag var 45 år. Nu har du ju fått 4 stycken av dina målningar hängda på Liljevalchs i Stockholm. Mm. Tänker du åka ner och titta på det? Nej, det bryr jag mig inte om. Jag har så mycket att göra, för jag ska arbeta så mycket. Jag har beställning på 200 tavlor nu som vi har beställt om. Hej. Som jag ska, Allingsåsare som jag ska skicka iväg. Och så vi har så helvete som jag gör. Så du kan, men jag hjälper för att ha en sån här så hon har oljebråk i benen. Så jag hjälper när jag väljer vatten och vi och sånt. Och så hugger jag vid. Men du har alltid tyckt om att måla? Ja, det är roligt. Vad målar du helst då? Ja, djur, det går fort att måla. Så. Men det går att måla lokomotiv och vanliga hus. Så. Du målar väldigt mycket kor. Ja. Så det korna vill ni ha, det ska jag säga sådana där kloxianljum. Men kan hitta på det så är det jävla när det spättre går att säga. Det är det som är det värsta att hitta på djur. Så jag målar vanliga kor och, men det vill inte se ut som de inte tycker något vidare om. Men så är andra sorter, det går bättre. Ofta så sitter det en man och rider på kon och så är det en liten kärra bakom. Ja, det blir varför lite åkna. Och så blir körgubbar, mycket huggare så det. Och många köra i skogen, de vill ha lite att åka efter, så det ska föreställa en åkresa. Jag sätter en gubbe på mig och sitter och åker. Så. Bara för att jag gör det så de får. De tycker om sådana där. Jag gör dem så enkelt bara för att jag ska kunna göra billigt. Så. Men hur billigt blir det? Ja, de får ge olika, men ingen missbjuder. Nu får jag se färg och lite och över mig. Vad är det minsta du har fått för en sån där målning? En sån här. Ja, det har gett han 1,50 och 1 krona. Det. Men det har fått många, på jag har fått 5 kronor för. Och 10 och 15 rika gubbar.
Det tycker du är ett bra pris för dina jag bonde? Tänk, ja, inte kan man väl det. Då ska man sitta, om man ska ta en riktigt betal på sådana här, då ska man sitta blanda och göra skugg i mark. Men det tar en skugg i mark på en tavla, det tar 3-4 timmar att göra en sån tavla. Sitta blanda först med mörkt och så ljust och mörkt. Och så annan lite ljusare ovanför och så mörker. Det är förfärligt arbete jag sen till mark. Och det, jag gör dem så enkelt på det här viset, men jag kan göra den där sorten, men det lönar inte, det tar för lång tid att sitta och göra dem på det viset. Så 3-4 timmar, det får det inte ta, tycker du? Nej, det går inte. Ja, det kan ju gå ibland om jag inte har något vidare annat för att jag kan göra något sånt där tavla. Hur fort går det här nu då? Ja, vad tycker du, vad lång tid tar det? Det är olika vad man gör. Har du redan ett, är det så mycket grejer? Ska jag måla mer? Jaha, måla på du. Vad ska det bli för någonting? Ja, jag målar ett djur här. Du har målat ett hus först. Tänkte du göra ett landskap först? Nej, det är väl en kåk bara. Så ett djur här. Så det. Vad är det du målar nu på djuret? Här huvudet är det. Så här, det är sådana där djursågar i öknen där nere i ett skile där nere. Det fanns djur som åsner och zebror och alla så. Men jag tror att jag ska skaffa mig några planscher, lite zebror. De har så fin person på de djurna. Och de här vilda djurna. Men det är svårt att måla dem utan planscher. Men det här som jag hittar på de här djurna, det går bra att sälja och. Men så är det många vill ha de där utländska djurna. De har särskilt fin person på dem. Så folk beställer vad de vill ha för någonting då? Ja, jag gör det. Men ja, de köper ändå för sig affärligt. Har de här beställningarna på de här 200 tavlorna kommit nu, på senaste tiden? Ja, det har varit här köpt, men det var för lite och andra som de skulle ha med åt dem. Men tycker du verkligen själv att det är skräp när de nu har hängt dina saker på Liljevalchs i Stockholm? Ja, jag vet inte vad jag får på. Jag har inte satt något pris på dem. De sätter ett pris själva på dem, tavlorna. Tycker du själv att du är konstnär? Nej, jag är dålig. Det vill alltid det, direktören, om det går. Det kan gå ibland vissa tag. Det är så olika vad man målar. Sådana här djur är så enkla. Det fordras inga kunskaper alls. Men djur som man ska måla fina saker på dem, det är ganska svåra. När det gäller skuggning och sånt där, då blir det svårt, tycker du? Ja, det är rundningarna på djuren. Rundningarna på djuren? Ja, men det går, men det tar tid. Men det tycker du, då är det mera konst? Ja. Det kan ju vem som helst, men du vet inte många som vill sätta sig till att måla och köpa en pensel bara för att måla en tavla. Vad tycker du själv om den här, blir det bra? Jag tycker den är väldigt fin. Ja, det är för lite skuggningar på dem. Så här skulle man göra en veck här. Så, och då ska det tas ljus där och mörkt där upp och så ljus ovanför. För att få en sån där svacka där, men det gör jag nog ibland på dem. Vet du om att de bedömer dig som en mycket framstående naivistisk målare? Alltså, nej, det har jag aldrig hört. Jag trodde bara jag var en kluddmålare. Så. Du betraktar jag målar så det bara går ihop. Sen är jag inte så roligt. Bara jag får det så fint så folk tycker om det. Så. Men du vet ju att det finns olika typer av målningar. Ja, det gör det. Men som han... Andersson, det var nog en som kunde måla, men han målade bara för en timme. Men vad ska vi ta för det? Ska ta kör med hans parad. Thank you.
Så här framlevde björnjägaren sina sista dagar och han somnade in lugnt och stilla i den här baracken och var då i 80-årsåldern. Han hade ju inga egna resurser, så att hans inkomster som han fick av tavelmåleriet och det här, det räckte inte till någon gravsten eller till någon begravning, utan det fick göras en insamling så att man bekostade den. Och nu ligger han begravd och har en gravsten på Djursjö nya kyrkogård. Han var ett verkligt original. Man kan säga att han var Djursjöbygdens eller Hällefors kommuns Picasso. Fortfarande säljs hans tavlor på Bukowskis och på många andra ställen. Så att han har blivit, kan man säga, en rikskändis. Och vem kunde tro det här när han hade sina tavlor uppställda efter gärdsgårdskanten här, och folk åkte förbi och kom och köpte en för 25 öre, en symbolisk summa, och fick sig ett litet gott skratt. Ja, så är hans luffarliv. Han var väl en av de sista luffarna i Sverige. Och det här, det var slutpunkten, kan man säga, för hans liv. Men han är fortfarande och kommer säkert att förbli en legend här i bygden. Björnjägaren Nils Rundgren. Det är sommar. Jag står på Julsjö kyrkogård. Läser på gravstenen. Bykonstnären Nils Rundgren. 1890-1971. Är du riktig konstnär? Nej, jag är dålig. Det vill alltid vill kunna. Om det går, det kan gå ibland vissa tag. Det är så olika vad man målar så. Sådana här djur är så enkla. Det fordras inga kunskaper alltid. Men djur som man ska måla fina saker på dem, det är ganska svåra. Luffan som går här på vägen, si på luffan, Guds vill fri. Nu blir han trött ibland och då tänker han, varför söker jag äventyr? Varför måste jag vandra och vandra? Det finns så många klokare bestyr. Så varför ska jag gå, bara gå och gå? Jag kanske vandrar och tälser fyr. Jag vill vara fri som en fågel, och då är det som att vi hoppar koll i mitt galna luffare blå. Fri som en fågel, och då är det som något gropar. Kom i mitt galna luffare blå. Se på luffan som går här på vägen. Jag har alltid varit intresserad utav lite annorlunda människor som inte
inte är som andra på något sätt, utan vågar vara röda eller blå, inte grått. Jag har aldrig tyckt om det grå, jag tyckte om det rött och blått. Och så lite grönt i mellan, men lite gråa kan vara fint i dis. En morgon i dis, när solen går upp och skider igenom diset, det kan vara skönt. Men grå människor som, ja, så negativa, allting är så grått och grått. Det är bättre att de är röda eller blå eller gröna. Ja, och jag älskar människor som är annorlunda och är sprakande. Som en höstbrasa. Det var därför du åkte upp till Björnjägarna? Ja. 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 Du fick träffa honom? Ja. Ja. Och då hade han ju... Det var lite köbildning då genom att det med Liljevalchs. Och tyckte inte att... Jag kör norröver från Kristinehamn efter att ha träffat förre kamrén på Lundsbergs internatskola. Det började med en gulnad pappbit med tumavtryck och konstiga figurer målade på. Jag var över till en gammal skogsarbetare i en skogsgård nära Timmansberg i Bergslagen i somras. Men björnjägaren känner väl till, sa han. Han är ju känd i hela världen. Bilden var signerad Nils Rundgren med vacker handstil. Det här är letandet efter historien om björnjägaren. Död i Lilla Havsjön 1971. Mannen som tog sig från utedassen till de fina salongerna. När han kom så skulle han i regel laga till mat åt sig. Och då tog han och stekte fläsk. Det gjorde han i sopskyffel. Det gjorde han på många ställen. För han var inte så noga med det där. På den tiden han gick han luffa inte. Och trasig var han, vet du, till hur mycket som helst. Det var, han kunde inte skylla sig någon gång. Ibland så trasig var när han kom. Och cykel han hade, som jag minns när jag var liten och träffade. Det hade han en cykel, det var ingen broms på. Och sen hade han en träpåk igenom som styr. Och då hade han på den där stortrådsringen, det hängde fullt på den där. Och sen en stor säck hade han fastsatt på pakethållen och fastbunden. Och det kunde hända om man hade två säckar. Och i botten på de där säckar, där kunde det ligga fläsk och smörgåsar, vad som helst. Och barfota gick han för det mesta på lång tid på hösten och från våren. Och då var det ingen broms på cykel. Vet du? Då han lidna i trasa om högerfoten, sen satt han upp den på stänkskärmen och bromsade med. Ja, och sen ställde han den där bort efter en vägkant. Och sen satte han sig där fast han var ensam på skogen. Då satte han sig och spelade fjol och munspelade och det där, när han tog igen sig när han stod. Det är skönt att bo och vara fri. Han var tydligen... satte friheten högst utav allt. Och sen tog han helt sonika och gav sig ut och luffa. För han var nöjd på det där, vet du. Och hans äldre bror, han var gift. Men han ville följa med, för han sa han var så trött på kärringen så att han skulle bli med nytt. Men då var det ju upp i Jämtland. Och väst gick efter en väg där, så kom det en skjuts att stanna framför dem. Då det tjutade över två poliser och skulle ta dem.
Och brodern tog det, men han har springat skogen. Rundgren. Och han tog efter en vinterväg som fanns där. Han gick i 3 dygn, sa han. Och när han kom in i skogen där, det var så mycket tjäder, sa han. Så det var svart i luften. Det var stora en del som flygmaskiner, sa han. Det var en annan sån här vagabond som gick. Han berättade att han mötte björnjägaren bortom Kopparberg. Då frågade han så här: vill du ha mat, Kalle, sa han. Ja, har du mat med dig i säcken? Ja. Jajamän, sa björnjägaren, det har jag. Och han tömde säcken där och då hade han en stor fläskbit som ramlade ner på vägen där. Det här delar vi på, sa han. Och den andra, han ville väl inte gärna äta ut det där, utan han sa väl att jag vet, jag är nog mätt, så att det får du ha kvar själv ifall du blir hungrig. Och sen hade han en krok längst bak på pakethållaren och där hängde det islandssill. Så han var inte så där särskilt hygienisk. 1925, då vet jag då att han gick här efter vägarna. Då brukar vi se en, han kommer i där säckarna. Jag vet ett tag vi kom och gick in från skolan, då var jag 7 år. Då satt han efter vägen på en sten och spelade fjol. Då minns han, sa, ska ni höra fjolmusik med kråkungar, sa han. Han var så likadan jämt, han var aldrig elak åt någon, vem det var, men han kunde... Han hade, tror jag, det uttryck på alla, vet du. Han hade alltid fina titlar på människor. Exempelvis fruntimmer, det var baronester som regel. Och det manliga, det var för det mesta ingenjörer och direktörer och sådär. Någon lägre titel, det fick han inte, björnjägaren inte. Han var nog inte titelsjuk för egen del, utan det var de personer han tilltalade. De fick... Han värderade dem högt, så att säga. De skulle ha en viss status. Och sen hade han läst att han fick namnet björnjägare. Det var ju att han var uppe i Norrland och gick med sina tråkjack där uppe och djurkyddaren hade gått rätt långt, så han vandrade rätt mycket bort omkring. Och när han öppnade, kom på kojdörren öppnade, då stod en björn i dörren. Och han kastade en fackla rätt på björnen, så han stack åt skogen. Och efter det fick han heta björnjägaren. Det var namnet som förde med en längt bort omkring lite överallt. Vi var ute på Nåker och höskiga höder. Och då, det vart ett förfärligt liv i vid kåken där. Då kommer den där gubben och vi visste inte vad det var för människa. Men jag var inte så gammal då i alla fall. Jag var nästan rädd i början. Men det visade sig att han var ju väldigt snäll och trevlig. Men han skrek så väldigt när han pratade på den tiden. Och han frågade, ska ni köpa några Rembrandt-tavlor? Och... Eller lite ståltrådsjobb som jag gjort. Exempelvis en trådcykel åt pojken här, så. Och titta på mig. Vad i all världen, sa min farsa då, kan det vara för gubb? Men vi följer fram med till vårat bostadshus där. Och han plockade fram vad han hade att sälja. Och men du sa ju du hade tavlor, sa farsan. Ja, så det målade jag direkt, så det får då målade jag direkt. Han hade inga på lager inte, utan han målade direkt. Och så skulle han göra lite
sådana här ståltrådsarbetena skulle göra en lampborste bland annat. För de hade ju fotogenlampor i skogen på den tiden. Och då var han inne i köket, men han gjorde jobb ute på trappa där. Och då, när han gick, då minns jag att rockfodret stod rakt ut så här efter rocken. Och det han ryckt ner bara för att byggbanken var borta. Så det han såg ju hela helheten sen när han gick. Det var bråttom också, det gick fort. Det jag minns bästa var att han var till Afrika och åkte på, jag tror det var på Nilen han åkte. Det fanns väldigt konstiga djur, så. Abessinska kor som hade djur mitt under magen och de kunde ha två ben. Och de flesta hade väl fyra. Det där abessinska korna, det där, det målade han för att han har... beskriver när de var ute på semester, reser han och far hans. Där var djur och tog det som han såg ute i sjöer och floder. Och där försökte han att rita av eller måla. Till början med så hade han väl inte några allvarliga kunder, men efterhand så fick hans tavlor ett visst värde. I början så fick de betala om de ville, annars fick de en tavla. Så de flesta tavlor på, till början med på 30-talet, det kostar väl 10 och 25 öre. Nej, han var född ute vid Lundsberg. Han svår ägde det där Lundsund och Lundsberg en gång i tiden. Gubben, han var förmögen. Där hade de någon skogsindustri också, så han såg att det slipers. Hade din fader järnvägar, tyckte jag antar om. Jo, de byggde järnväg. Ja. Som han frattade virke. Ja. Och sen hade han verkstad i Lindesberg också. Vi var ju hemskt förskräckt när han stannade till här uppe i Havsjön. Vi var ju inte vana alltså att Björn skulle stanna upp. Han kom ju och gick förbi bara. Och blev här resten av sitt liv. Och då stannade han och hjälpte grevinnan, som han sa. Bära ved och vatten och sköta kossor. Och sen var han med Hansson i skogen. Det blev någon tid över de dagarna. Körde virke. Det var ägaren alltså till gården där björnjägaren stannade. Och Rut hette hans fru, som björnjägaren kallade grevinnan. Och Ernfri kallade han greven. Alltid samma? Ja. Greven eller Hansson, aldrig förnamn. Han var ju en bra arbetare. Och man blev styrd. Så var han tillsammans med en och till exempel Höberga. Då gjorde han ju det, va? Men det gick ju inte att skicka ut nu själv på en åker att han skulle göra så och så. För så fort han hörde en bil eller en motorcykel, då sprang han ju därifrån och fram till vägen och skulle sälja sina alster. Han kunde ju så att säga inte självständigt söka jobb hos ett skogsföretag och sköta det jobbet, va? För det mesta hade han ju munspel, mässa och dragspel. Och det här arbetningen, det var som en bisyssla. Han ville hellre spela munspel och dragspel än till lasta timmer.
Målade björnjägaren redan när han kom till här? Ja. Det gjorde han. Hassan var ju många år före sin tid med sina sputniker. Han hade ju farkoster som ingen kunde förstå vad det var för någonting. Och de var ju avlånga och stod där på marken. Och när en frågade, vad är det där? Det är en sputnik. Det var en sputnik. Det är en farkost som man kan fara till månen i. Och det sa han 20 år före innan vi fick höra att ryssarna var på väg till månen med en sputnik. På våren och sommaren så då ställde han ut runt vägarna och runt efter gärdsgården som gick efter vägen så folk kunde stanna och välja och köpa den de ville ha. Och en tavla, det tog inte så lång tid för den att måla det. Det varierade mellan 2 och 5 minuter. Det var inte som nu för tid. De lär fundera i 2 år vad de ska börja måla. På sommarhalvåret bodde han på Hölada. Och på vintern då låg han i lagorn. Han var innanför tröskel och frågade, har du något tomma batinker på näsan eller har du någon vedbärare som är tom? Och sen kunde han kanske få lite mat med sig ut då. Jag såg faktiskt aldrig att han satt inne och åt tillsammans med familjen. Utan det var som att han fick maten portionera och sen gick han ut i sin barack åt. Kanske, ja, det kunde ju kanske vara eget önskemål. Jag vet inte vad det kom sig. För att nog tycker jag att han hade bordsskick så han kunde ha ätit lam med familjen. Ja, när De Geer kom dit, han kom dit minst en gång om året. Då kom han ju med såna här amerikanare bilar och hade privatchaufför. Och det är svårt att ha såna där liknande bilar. Och chauffören han kom ut och språkade med björnjägarna. Och chauffören kom upp på den där bakluckan och tog fram tråd. Såna här som han gjorde leksaker åt barn med. Så det körde ju han dit. Så han var dit nära på minst en gång på sommaren. Och hälsade på björnjägaren. Lesjöfors, det pratar han mycket om. För disponenten gamla vid Lesjöfors bruk, han hette De Geer. Vi var skolkamrater. Så den fick han all tråd och sånt där av. Och fick väl lite hjälp där också stundtals. För att Rundgren, han var Rundgren för han och han var De Geer för Rundgren. Så det var ju likställt. Jag menar, han var ju lika som, björnjägaren höll ju han lika som sig själv. De var ju lika belästa. Stopp nu. Kan man tro på allt det här? En berättelse om en före detta elev vid Lundsbergs internatskola. En ministras och friherras jämlike som går klädd i traser, drar runt på en gammal cykel och trivs bäst med att sova under en gran i skogen. Det var någon granne till en som tog upp det där att han fick ligga så dåligt och bo så dåligt, vet du. Så han låg i lagorna och det där. Och de tog och gick till polisen. Och björnjägaren själv sa det att han ville inte ha något bråk på något vis för han trivdes med som det var.
Laggorn är gammal. När golvet hos djuren ruttnat la man ett nytt på de gamla bräderna. 6 lager bräder. Men varje gång lämnades ett hål för grisen. I det här hålet sov björnjägaren i 17 vintrar, snyltande på djurens kroppsvärme. Han har säkert haft ett helvete för att kunna ta det här steget. Han sa aldrig någonting om det heller. Nej. Nej. Aldrig. Han pratade om sin tid på verkstaden, sin utbildning. Men sen blev det ett hopp. Och det kan ju just som inte räkna ut eller kontrollera vad många år det hoppet var. För sen helt plötsligt så pratade han om luffarlivet. Men just det här steg ut i luffarlivet, det pratade han aldrig om. Utan det var nog andra orsaker. Ja, min far och Nisse, de var ju stöpta faktiskt i samma form kan man väl säga, för de var exakt likadana. Det var ingenting som skilde dem åt. För att jag vill ju minnas att de hade slagit över på honom. Då hade han gått på, om inte jag missminner, att han hade gått på GTI i Stockholm. Tekniska institutet där. Och där fick han ju avsluta. Det slog över. Och sen så blev han en vandrande vålnad ute i Sveriges avlånga land. Och min pappa likadant. Bägge försvann. Nästan samtidigt. Så det verkar precis som de hade telefon mellan varandra. Men så var de enäggstvillingar också. De tyckte inte om att vara fast. De ville vara fria, sa de. De tyckte inte om att vara gifta. Det sa inte morsan direkt. Det tar mamma om för mig. Det vill inte vara, jag vill inte vara gift. Rent ut. Jag måste veta hon och tala om det. Jag kommer på mig nu när jag egentligen tänker på det. Jag kan inte vara gift, så. Jag kan inte vara gift. Det var jag ord och inga visor, vet du. Med påföljde att vi fick ju vara ensamma. Mamma fick ju försörja oss och sköta upp. Tills den dagen jag kom när jag gav mig den på att jag skulle ha tagit bägge två. Det tog många år. Men jag fick tag då. Ja, det var nog en 16 år, 16, 15, 16 år före det, jag har inte sett det. Men jag visste att han fanns. Jag hade talat som en som visste vad han var. Och han talade om för mig, det är fev, han är i Västgötland. Och han vill inte tala om vad det är, men han går med en sån där som är slipad saxar, med en sån där sliper. Och han ber på axlar och slipar saxar, kniver, för folk där. Var han slipad. Och så loggar han tändloggar i kastruller. Loggar han för folk där. Så sa han är mellan, Skåra och Vara där är han, sa. Där är Fåding, sa. Det var jag som sökte upp honom på där han var. Först var jag, ringde jag Nex fabriker och sen ringde jag. Där fick jag reda på Nex och hade han jobbat på något tegelbruk där uppe. Och sen efter tegelbruket så sa han till mig, där har de lagt ner. Så tänkte jag, vad ska jag göra nu då? Då hade jag bara en enda chans. Jag gick till den här handelsboden. Och så frågade jag dem om de känner någon som heter Gunnar Rundgren. Jajamensan, sa jag. Brukar han handla här? Ja, han brukar komma hit ibland och berätta historier, sa han. Ja, så tänkte jag. Ja, så jag säger då till honom så att hans son söker honom imorgon. Klockan 10 är jag här. Mycket riktigt, han kom också klockan 10. Och jaså, sa han, vem är du? Vem utav dem är du, sa han till mig. Jo, så är det Gunnar detta, sa. Den äldste heter Ragnar, ja det vet jag, sa han. Det vet jag. Jaha, sa han, det var ju skojigt att se, sa han. Och han luktar häst, vet du. Så sa jag till mig, snälla folk, var har du legat? Så, har du legat i grisstia eller vad då? Nej, då hade han legat upp på ladugården, behöt där uppe.
med den jävla doften du har, så. Och jag hade ju en studiebeker. Och det är min nya bil, vet du, och så in med den stanken. Du ska tänka dig vad det luktar. Det borde han. Jag sa, vad gör du för något då, sa jag. Ja, du vet, jag halshular för folk och så såg jag vi. Och så får jag lite pengar då och så lite pengar då, så klarar jag mig. Ja, så ja, du har din bror som är likadan, så du ser det. Det var precis hugget och stucket, exakt likadant. Men Nisse då, vad tyckte han när det kom? Ja, du vet, han fick ju mer eller mindre en chock. Alltså, vad gör du här uppe, frågade mig. Ja, så jag är här uppe för att hälsa på dig, så jag vet att jag har en farbror till, så den andra har jag talat med i Jönköping, så. Och nu äntligen har jag fått tag i det, så. Ja, det var ju skoj, så. Sätt den i, så. Sätt den i. Jag ska måla en tavla, så får du se. Ja, visst, jag tänkte att plocka han väl fram stativ och grejer. Nej, då, det var inga stativ. Det var en papperslapp. Han rivade av en bit papper där, förstår du. Men färg då, sa han, ja, det gör jag, sa han under tiden. Då sa han, gjorde han färg själv. Jag tror det var rödsten eller någonting sånt där, förstår du, konstigt. Och så målade han, så säger han till mig, jaha, det här, sa han, det här är en helikopter. Helikopter, så är det en helikopter? Jajamensan, sa han, det är en helikopter. Men det var ju inte inne i mina ögon någon helikopter. Det var en sån här spinrock, såg det ut som, vet du. Spinrock, och så hjul åt det hållet. Då. Och så var det här andra, var tanks. Men det var ju inga tanks, det var någonting av, ja, denna väg, jag vet inte vad det var. Och sen berättade han för mig att han hade varit ute för många, många år sedan. Och med ett par goda vänner. Tänkte han, goda vänner, jag tänkte för mig verkar han vara lite mer eller mindre bakom här, vet du. Den uppfattningen fick jag. Du vet, det som värnplikten, den höll han sig ifrån. Och det var han så rädd, så du sa, det var någonting förskräckligt att det skulle komma någon. Vi hade hemvärnsövning och det var en gubbe som var med i hemvärn. Han gick in och hälsade på Ernfrid. Vi var bekanta. Då stod han i lagorn och tittade när den där skulle åka. Och jag sa, varför står du där? Jo, det kom en överste och gick in när godsägar Hansson sa han. Jag har smitit ifrån värnplikten, så vad han ser mig, då åker jag fast, sa han. Han trodde han skulle åka ut fast när han var över 70 år, vet du. Trodde han det på allvar? Ja, det trodde han på allvar. Det var riktigt. Lagret blev uttömt efter i utställningen på Liljevalchs. Då blev lagret uttömt. Folk kom ju från hela Sverige och köpte tavlor. Så det blev ju slut på tavlor då. Och du vet, den här konsten som björnjägaren hade, det var ju dasskonst, kallar vi det för här omkring. Det hängde på alla, då hade ju inte folk VC inne, utan de hade ju utedass. Och på alla utedass i hela Bergslagen och kanske hela Örebro län, så hängde det dasskonst ifrån björnjägarna. Men sen blev de här dasserna uttömda på sin konst. För att det blev ju sådana pris på tavlor då. Så alla människor tog rätt på sina tavlor. För när de fick reda på, för det stod ju i tidningar och sådär, att han kom in på Liljevalchs, då trodde de att nu har vi de där tavlorna, och genom Liljevalchs så trodde de det skulle stiga till orimliga värden. De stal tavlor. Ja. Då tittade de på dessa vid det där gamla ödetorpet och plockade ner dem de hittade. Ja, sen när han kom in på Liljevalchs, då vet jag, då sa han till mig, jag tänkte att vi säger att de betalar ända till 500-600 för det här skräpet, sa han. Det kan ju inte vara sant. Jo, men det är ju sant. Du har ju kommit in på Liljevalchs, du är ju erkänd konstnär nu. Och jag, folk är tokig, eller det är tokig, sa han. Ja, så det där accepterar han inte. Nej. Jag var dit en gång och det var när han blev känd. Det var en lång kö. Jag stod ju bilen parkerade där uppe precis som det var någon sorts motortävling eller stor dans.
kom ju från hela Sverige, vet du. Nej, jag säger ju det att de stressade ju så att det var till slut på gubben. De låg ju på honom, men han skulle ju måla, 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 vet du. Och de kom ju, de var ju där. När jag kom om morgonen och åkte till jobbet, jag skulle ju vara på arbetsplatsen klockan sju, så stod ju folk utanför den när det var halv sju när jag kom. Men han ställde upp på den då? Nej, de fick vänta. För han ibland då låste han in sig. Ja, det tog en som en lite mindre vetande skojfigur. Det var väl det de gjorde. Det fanns väl folk som kom som såg att det fanns något mer nära än. Det är klart. Men det tog en för det lustig kurre helt enkelt. Det var inget mer. Jag tycker alltså att jag ser en person som har tänkt ganska mycket och känt ganska mycket, va? Och som på något sätt vågar vara sig själv och ha sina egna idéer. Det är ju, även om det kanske är besvärligt många gånger, så står han för någonting som ja, som kan vara väldigt, väldigt krångligt kanske. Och det här är verkligen lite utmanande, att om man nu ska ta sig för att måla och göra på det här sättet, då får man alltså räkna med att få mycket spott och spe ifrån omgivningen. Det tror jag. Det där konstnärskapet och det där målningen och sen med troarbeten och det där, det gjorde han, tror jag. Närmast så kom det folk dit. Han träffade folk och fick tala med dem. För så du innerst inne så var han inte alls dum, utan han ville höra lite hur det var ute i världen. Och det fick han inte där uppe vid Havsjön. Där var han instängd på något vis. Men på det där viset då fick han träffa folk som fick höra en det ena och en det andra. Och det var bara för det där han skulle träffa folk. Och sen tjänade han några kronor hur det var. Han ville inte stå i centrum. För han stod ju i centrum då. Och det ville han absolut inte. Det var han helt emot. Och sen att det kom folk ifrån nära och fjärran bara för att köpa hans konstverk, det tyckte han var lite konstigt. För det fanns ju sådana här konstnärer på närmare håll, sa han, som de kunde köpa utav. Och han var ju förtvivlad, kan du säga, för priser. För han sa att priserna får inte vara för höga på konstverk. Då är det bara en del utav människorna som kan ha konstverk. Priserna på konstverk ska ligga så lågt så även den arbetare som känner minst ska kunna köpa. Så han var ju lite förtvivlad över den här utställningen i Stockholm, att hans tavlor blev så dyra, men han bestämde ju faktiskt inte priset på dem. Utan det var väl, kan jag tro, grevinnan som gjorde i huset. För hon tog väl hand om tavlorna och satte pris på dem och sålde dem. Det spelar ingen roll, han kunde ge bort 10 tavlor. Han var lika glad för det alltså. Man hade ju inte någon ute utav pengar. Så man kom på något ställe här omkring och var med och såg av vi eller någonting, då fick han ett jädra riktigt mål mat. Det är värdesätte han. Det var någonting till få det. Men till få 10 kronor, det var ingenting. Det fanns ingen värde i det. Men det var det värsta, att det fanns då där bedragare och skojare, vet du, som luran. Helt enkelt. Men de bytte med gamla klockor och han fick pengar. Och sen begärde de orimligt för saker de sålde och lurade sig till pengar.
det hade han svårt att skilja på. Vad ett föremål var att det var värt. När han sen då blev populär och riksbekant, då satt ju folk bredvid honom och dirigerade honom hur han skulle måla. Alltså, han ställde frågorna själv till kunden. Vad vill du, vad vill baronessan ha här då? Alltså, ja, kan väl ta en abyssinsko eller någonting sånt där. Så att hans konstverk var inte, som jag ser det, lika bra och lika värdefulla som de var tidigare, alltså 40-50-tal och även 60-tal. Och det där urartade ju i att han var ju andra människor måla åt sig. Och det har ju synats ute på auktioner och så vidare, så förekommer ju björnjägartavlor som man aldrig har ens sett själv. Det förekom nog till och med att Rut måla. Och björnjägaren signerad. Jag tycker det låg lite som de utnyttjade för Hansson. Att det var hon som utnyttjade. Å andra sidan nu, han hade ju, mat fick han ju i alla fall. Men han gjorde ju oerhört med arbete åt dem. Och han hade ju ingenting att bo i. Han låg ju i lagorna och i hölåra. När jag kom dit och började platsen i Havsjön, så jag hjälpte till den där baracken han hade. Jag tog den med skogsförvaltaren, så vi tog en barack helt enkelt och körde dit och satte upp sen. Fick de bo i. Så han hade nog, det var ju lite människovärde i alla fall i det. En kan ju inte säga bestämt, det kan en inte. Men min tro, det är att det var dels det här som jag talade om som gjorde till den där bluffaffären med, vet du. Och sen gick nog det mesta in i köket till Hanssons. Det tog ett fön. Jag var så rolös när han var död. För jag kom åt av skogen, då kom jag ut och talade mot Rodan, låg du i baracken. Vill du gå och titta, sa hon. Ja, det är klart, jag gick och tittade. Jag ställde bilder och gick upp och tittade. Det var ju ingen tvekan än, utan det var slut på gubben. Och han hade lagt sig på en bänk och hade fötterna över så här, varandra så här. Och tvättade sig och rakade sig på morgonen har han gjort det. Det är sommar. Jag står på Julsjö kyrkogård. Läser på gravstenen. Bykonstnären Nils Rundgren. 1890-1971. Är du riktig konstnär? Nej, jag är dålig. Det är min alltid. Om det går, det kan gå. Ibland vissa tag. Det är så olika vad man målar, så det. Sådana här djur är så enkla. Det fordras inga kunskaper alltid. Men djur som man ska måla fina saker på dem, de är ganska svåra. Det här var ett program från vår dokumentärredaktion, Björnjägaren av Sten Björnulfsson, om sökandet efter en död mångkonstnär. Och björnjägaren själv avslutade programmet. Hans röst var hämtad ur ett tv-program av Björn Fontander från 1969.
I övrigt medverkade bland andra Nils-Åke Granqvist, Stig Karlsson, Nils Israelsson, KG Nordström, Rude Flykt, Rune Börjel, Gunnar Björkman, Anders Jakobsson, Sune Fogde samt Gunnar och Ragnar Rundgren. Ljudtekniker var Monica Palmeborn och producent Håkan Sandblad.